5233 är radar beräkna volymen av en klot med radien 5,0 decimeter. Så vi radar. A. Så har vi, kanske det går bra, ni ser inte det. Så en klot med radien är lika med 5,0 decimeter. Så, och vi skulle räkna volym på den. Så volymen är hela tiden 4 stycken. Pi multiplicerar R upphöjt till 3 dividerat med 3. Så har vi 4pi multiplicerar 5. 0,0 upphöjt till 3 dividerat med 3. Så har vi 4pi multiplicerat med 5 upphöjt till 3 är 5 gånger 5 är 25 gånger 5, 125 dividerat med 3. Det är lika med gånger 4, 250, 500pi dividerat med 3. Beräkna volymen av ett klot med radien 10 decimeter. Vi tar ungefär av den här. Så har vi 500 pi dividerat med 3. Det är ungefär 524. 524 kubikdecimeter. Eller 524 liter till och med. Vi tittar med 10 nu då här. Radien är lika med 10. Decimeter, så har vi volym, B. Volym är lika med 4 multiplicerat med pi multiplicerat med radien upphöjt till 3 dividerat med 3. Så här har vi 4pi multiplicerat med radien som är 10 upphöjt till 3 dividerat med 3. Så har vi 4pi multiplicerat med 10 upphöjt till 10 är 100. Upphöjt till 10 är 1000. Dividerat med 3 så får vi 4000 pi dividerat med 3. Yvette påstår att om radien i en klot fördubblas så blir volymen 8 gånger så stor. Visa att det är sant. Så om vi, den här är ungefär 4000 pi dividerat med 3 så har vi 4189 kubikdecimeter. Så om vi dividerar den, dividerar med 524 så får vi ungefär 8. Alltså om vi dividerar dividerar 524, nej, 4189 dividerar med 524 så får vi ungefär 8. Men om ni vill ha exakta så jag kan använda en annan penna här. Vill ni exakta så har vi 4000 pi dividerar med 3. Sen dividerar vi allt den där med 500 pi. Dividerar med 3. Så har vi den blir 1. Och då har vi bara 4000 pi. Dividerat med 500 pi. Och den här också blir 1. Så har vi 4000 dividerat med 500. Så 40 dividerat med 5 är 8. Det är det exakta. Kan man visa utan att vi sätter in några siffror då. Till exempel vi kallar den här x och den här med 2x. Så volymen av den lila ser vi. Så har vi 4 multiplicerat med pi multiplicerat med radien upphöjt till 3 blir det x upphöjt till 3 dividerat med 3. Den andra volymen av det stora så har vi 4 multiplicerat med
p multiplicerar med 2x. Och hela den där är upphöjt till 3, dividerat med 3. Så har vi 4pi multiplicerar med 2 upphöjt till 3 är 8. X upphöjt till 3, dividerat med 3. Så har vi 4 gånger 8 är 32. Pi, x upphöjt till 3, dividerat med 3. Okej, okay, så om vi dividerar den så har vi 32 pi, x upphöjt till 3, dividerat med 3. Och sen har vi hela den där, så har vi 4 pi, x upphöjt till 3, dividerat med 3. Som jag gjorde innan så den här blir 1. Så har vi bara 32 pi, x upphöjt till 3, dividerat med 4 pi, x upphöjt till 3. Den här är lika, så blir det 1. Den här också blir det 1. Så har vi bara 32 dividerat med 4 är 8. Så det måste vara 8 gånger större.